Varmt välkommen till TV Arken. Idag har vi pastor Linda Berling med. i studion och Vi ska tala utifrån Nehemja i Gamla testamentet. – Välkommen, Linda. Tack så mycket. Det här är ett älsklingsämne, både för dig och för mig faktiskt och för många många andra. Men det är inte så ofta som man riktigt stannar till och dyker ner i Nehemja. Vi ska tala utifrån ja. den här underbara boken, mm. och mm. också titta på ledarskap. Mm. Ja. För Det är ju en sån härlig bok. Man ser en hel process. Mm. Man ser också när de är... Som man brukar tänka sig. nu är de färdiga, nu kan man sätta sig och vila. Men då börjar också andra typer av problem. Man får se hela vägen i det ja. Och Det är därför jag tycker det är så intressant. Man ser en hel process och man kan lära sig så jättemycket. Mm. Och Man kan använda det som en, en parallell eller en liknelse också, en förebild för att bygga församling mm. men också för människan, både med, med själen och kroppen. och helande, processen också. Så ja. Det finns många olika infallsvinklar ja. När, ja. Man, när man läser det hemma. Ja. Men nu ska vi ha just den här infalls, infallsvinkeln med ledarskap. Ja. Han var en ledare. Mm, han eller hur? Var en ledare. Mm. Och man, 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 när man läser När Hemja, vill ju jag att man ska titta hela tiden parallellt till Nya testamentet, för vi bygger ju nytestamentligt. Men Första gången jag kom i kontakt med den här boken var faktiskt när jag jobbade som diakonissa i Lutterska kyrkan. Och jag kommer så väl ihåg, kommer Det var en jätteduktig präst där han berättade om när Hemja och vi skulle gå igenom olika saker i hans liv och arbete. Men var... min fråga var, varför läser vi det här? Och jag sa... kan vi inte få hjälp att kunna tillämpa det här i vår egen situation? Hur vi arbetar nu. Och Det var som att nej men det hade de inte riktigt tänkt på. Utan det var Vi läste en bibelberättelse, en mm. bibelbok. För mig har det alltid varit så när vi läser någonting- Går du att använda det här tillsammans med Jesus? Kan vi lära oss något av det? Kan vi något tillämpa det här i livet nu? För jag tror att Allt det här som är skrivet är till hjälp. för oss. Mm. Både Gamla och Nya testamentet. Ja, vi måste, lever i nya vi måste läsa det genom korset och vi måste tillämpa det nytestamentligt. Men många av de här sakerna i den hemliga bok går väldigt lätt att tillämpa. Mm i vår tid och i, ny testament i tid. Mm. Det är en väldigt pedagogisk bok. tycker jag också. Den är mm. väldigt pedagogiskt upplagd. Ja. Så att man, man ser, liksom, Det är lätt att ja. se punkt 1, punkt 2, ja. punkt 3 och ja. så vidare. Det, ja, så aktuellt också nu, för jag har ju haft fem gånger, gånger tre lektioner för en ledarutbildning som man ganska snart kommer att kunna se också via webben. Mm. Så att Jag har levt i nu i flera flera veckor Jag har känt mig så roligt tacksam att man fick se Både problemen, utmaningarna, kriserna, splittringen, sorgen över att, att... När han tänkte nu är det färdigt, då blir det ännu jobbigare. Mm. Och hur han liksom löste sakerna med sån excellens. Mm. Han verkade ha en otroligt fin karaktär. Ja. Person, mm. att han var ja. väldigt hel som människa. Mm. på något vis. Ja. och något vi, Jag pratar ofta med pastor Gunnar och sa att det, det är så här vi leder arken. egentligen. Det är att Vi är ledare som är med och arbetar. Alltså Vi är genomförare. Och Nehemja var ju med i alla processerna. Mm. Och det är det som mm. jag också tycker är intressant att han involverade sig, och det är så Jesuslikt. Ja. Så när man börjar läsa om Nehemja så är han väldigt intresserad av hur det går med Guds folk. Och han är ju fångenskap, det har ju blivit Och De flesta är ju i Babel. Och de, de lever egentligen som slavar, fast de är egentligen många gånger höga. De av får göra många bra saker både Daniel och hans bröder och Nehemja. Och, men, men han hela tiden... Hur går det? Hur går det? Hur går det? Berätta vem han var, alltså, i vilken tid han levde och vad hans funktion var. Ja, det var ju den stora försingringen alltså i, i, i Babel. Det var Esra, och Daniel och alla de här som var i försingringen. Efter den babyloniska fångenskapen. Ja, precis. precis. Mm. Och då hade de ju... Som, Nehemja han jobbade som munskänkt i Babel. Och då fick han ju jobba med maten, och, så att inte kungen skulle bli förgiftad. Så Det var egentligen en viktig plats och funktion som han hade. Men han hade ju också den här längtan, för det hade ju kommit profetord att, att man skulle få bygga upp templet. Det var konung Kores, alltså 70 år. Daniel såg det där, att om 70 år då så, så ska vi få bygga upp templet igen. och När det har gått 70 år så börjar han få en profetisk smörjelse, Daniel. att Nu är det tid. Och då vet vi att konung Kores som säger... Han är ju inte, tillhör inte <coughs> det judiska folket, men han får en uppdrag från Gud att nu ska templet. byggas. Och det fanns ju skrifter då som Esra hänvisade till, att nu ska templet byggas. Så Esra är före henne hemja. Mm. Och Esra fick ju så, så, så mycket problem så att de kom ju inte riktigt till skott, De blev ju inte färdiga. Men det är intressant att se det här att, att de levde det här profetiska. Att Nu skulle Israels folk tillbaka till landet. Han frågade till, hur till, går det, hur går det hur går det, hur går det, det? Han, han tänker ju på Esar. hur går det nu med byggandet av templet och allt det. här? Och, Har ni mycket fiender emot er? Han frågade hela tiden. Och så kom de, då, några bröder, då, till Babylon och så mötte de Och Det tycker jag är så intressant i det här första kapitlet. Vad då De berättade om hur det stod till. Ja, hur det stod till, ja. Mm. Och, då, och då säger de så här... att de... De som är kvar efter fångenskapen befinner sig i provinsen och, leder, i provinsen och leder, lider stor nöd och vanära. Och Jerusalems mur är nerriven och portarna är nerbrända. Hade inte han haft hjärta, så hade han tänkt att ja, det är deras eget fel. De har ju syndat när de försvingar. de får skylla sig själva. Det här är frukten av det som de har gjort. Men han har inte det hjärtat. Utan han liksom engagerar sig. Mm, mm. Och han liksom får in den här nöden. Och jag tycker det är så nytestamentet för när Jesus ser Guds skörd. Han säger, han säger, be skördens herre. Det här är Guds skörd. Mm illa rivna, slagna som får utan herde. Och så får han sån där nöden. och Grundtexten står ju att hela hans inner nästan tarmarna, inälvorna, reagerar. och Det tycker jag ser den här med. Därför gillar jag det här mm. ja, Han blev ju verkligen drabbad, ja, han blev drabbad. och, och sådär så att det inte går att stoppa det. på något sätt också. Alltså hela Han, alltså han <hör> gråter, han bedjar, och i den här gråten och bönen så proklamerar han Guds godhet, Guds omsorg. Även om vi är försingrade vid hela världen. och vi vänder oss till dig och samlar oss igen, så det är som en, en bild av Gud som är så god som träder fram. Mm. Det är inte det där skyldiga själva. Jag, jag kan bli jätteledsen när jag möter kristna som, tyck, som nästan jag ska inte säga jag njuter. Men de nästan skadeglädje över andras nöd. Det tycker jag är hemskt jobbigt. Mm. Jag vill att de ska känna det här med hemliga. Men han, han kände sig också eh, direkt träffad att han ja. skulle kunna vara med och göra någonting åt det. Ja. Vad var det som, som gjorde att han tänk, eh, trodde det om sig själv eller, eller fick den insikten? Det är så, det, jag tror jag har sett det på människor genom åren, att när det här sker, alltså man drabbas man så händer det något med ens hjärta, man blir hjärta. När människor inte drabbas så märker jag att de kan vara med ett tag och bygga gudsförsamlingar för att de har människor som inspirerar dem och Och mentorer och hela tiden uppmuntrar dem. Men man vet aldrig när de sticker, eller när de lämnar eller ger upp. Men när det här har drabbat en, är som att Gud ser någonting i hjärtat. Det är ett förtroende. Och Det här såg jag också i Petrus när jag läste det Nya testamentet, mm. när han blev drabbad han, hade, han var så stark och kunde allting själv, och så blev han drabbad. kastade sig i vattnet och fick se Jesus. Och Tre gånger frågade Jesus. Älskar du mig? Då drabbades han. Det hände någonting som gjorde att han kunde aldrig kunde bli detsamma igen. Det var liksom slut med allt Själviskhet, högmod, klara med själv-attityderna. Han blev drabbad. Mm. Men när han drabbades så här djupt, så, så tror jag också att det hände något i hans hjärtat, att Han börjar be till Gud, ge mig möjligheterna. För det är ju inte all... Man kan vara drabbad, men man kommer inte loss. Mm. Jag möter ju människor som är drabbade, men det blir aldrig något av deras liv. Därför skriver jag i boken här, Från Vision till Verklighet". För jag har sett så många som har varit drabbade, men det blev ingenting. Mm. Jag har varit i de har haft visioner mm. vecka, och de har haft visioner, drömmar, de har sett saker. Och jag ställde frågan. Vi måste be nästa bön. Hur kommer vi loss från det naturliga, från allt det här med ekonomin och tryggheten i världen, och allt det här som håller oss fångna? För att många är ju kallade, men få är utvalda. Mm. Men han hade ju en fantastisk attityd för när han nu hade sett det här, och han verkade ju som han hade sett nästan hela ritningen och planen ja. också inom sig på en gång, mm. när han blev drabbad så skulle han ju be om lov ja. och, och få kungens mm. favör och, och, och mm. allt det här. Ja. Att få göra det få tillåtelse. Ja. då. Ja. Eh, men, och där kan man ju agera väldigt olika. Man kan ju komma bara och, och, och berätta. Mm. Nu har Gud sagt det här, mm. och, och nu ska jag göra så här. Men han kom ju väldigt väldigt vackert på något ja. vis underifrån han där kommer, och beskrev det. Han kommer drabbad. Alltså När han kommer, så är det så genom genomsyrat, så att han kan inte hålla masken. och När du möter människor ja, som har blivit drabbade så att du, de bara gråter, de bara måste, du, du bara står vid deras sida det är för du märker den här gudomliga beröringen, det berör dig. Alltså jag vill ju helst ha, så när människor ska bryta upp i församlingen vill jag veta om de är drabbade mm. eller om det bara är att de kanske inte gillar det man gör i församlingen. kritiska eller saker. det har hänt saker. Men att bli drabbade är väldigt vackert. Det går som inte att um, säga emot det. Det ligger som i naturen. Alltså när jag möter människor som är drabbade, Då känner jag, att jag vill hjälpa dem och gensvara ge till Guds kallelse. Mm. För det är så vackert att bli drabbad. Och jag tror att, att den här kungen såg det här. Och När han har bett oss så länge, så, så går han ju till kungen. Och Det som händer då det är att kungen direkt ser någonting. Mm. I två i så står det... Varför ser du så bedrövad ut? Du är, ju inte, är, du, är du sjuk, eller har du någon sorg i hjärtat? Alltså Den här kungen såg att han var drabbad. Mm. Och Jag känner ju att jag önskar att människor ska se att jag är drabbad. Mm. Det ska märkas på mig. Och den här sorgen var ju äkta. Mm. Sorgen över Jerusalem, över murarna, över vanäran och skammen. Alltså han var drabbad. Och då står det så här. Han blev ju först rädd, för han tänkte vad ska kungen säga? Och det är klart att man blir rädd om man har blivit drabbad. Om man är gift med någon som inte ens är frälst, och så har man blivit drabbad. Eller man är på ett arbete där man är ganska strikta ordningar och man har fasta arbetstider och så har man blivit drabbad. Mm. Alltså, Men jag måste säga att äh, Kungen var ju också fantastisk, vilken kvalitet han hade ja, här. Att han, att han stannade till, ja, att han lyssnade nej, nej. och att han såg. Ja. Men det finns sånting, Du sa det här i ödmjukheten, att säga att må kungen leva för evigt. Alltså Det finns en respekt. Och Det här såg jag också i Daniels liv. Alltså han var ju... Det fanns ingenting att kritisera Daniel för i Bibeln. Och, och då försökte De, med de här med som ville ha hans position, för han fick ju alltid position, Daniel. Då säger att något fel måste det väl vara. Och då kom de på att han bad tre gånger om dagen. Det var det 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 de kom på. Det fanns ingenting. De tyckte de var fel. då. Men det var sån excellens i arbetslivet. Och jag tror att Det här är något som gör också att kungen... Ser att han är drabbad. Han vet om att den här mannen kommer inte att misssköta sitt jobb. Han kommer att komma tillbaka. För, för det hemmet tänker inte sticka. Han ber att få en tid. Mm. Och Sen när det liksom blir, går dåligt, då, när han har byggt upp muren och invigit den och allt här, så går det lite dåligt, att alltså den här har lämnat oss måste han tillbaka. Och Då får han också möjlighet att göra det. Mm. Men jag tycker, Må kungen leva för evigt. Skulle jag inte se bedrövad ut den staden där mina fäders gravar finns ligger öde och dess är nedbrända. Kungen sa till mig... Så, vad önskar du? Mm. Och det tycker jag är så fantastiskt härligt. Ja. Då är inte han bara så här snabb. så här här. att jag vill det här. Då ber han till Gud. Mm. Mm. Och Då tänker inte han bara jantelagen, utan han har de här stora bönorna. Ja. Och Jag tror den drabbade kan be de stora bönorna. Jag är säker att Det går inte att be stora böner. Vad tänker du med drabben. stora bönor? Ja, För böner? Så, så ber han om pengar och material. Han ber att få allting för sig själv. Han ska ju bygga ett eget hus. Och Han ska bygga muren. Sen ber han om ett rekommendationsbrev så att han ska kunna resa utan fruktan. Då genom Det är mycket fiender efter vägen. Och, så. och han får allting! och Han får till och med ryttare. Kungen har också sänt med härförare och ryttare för att beskydda honom. Så att han får ju en otrolig jag brukar säga, favör. Mm. Det står ju, kungen gav mig detta eftersom min goda, Guds goda hand var mm, över mig. Det, det är väldigt härligt, härliga ord. Mm. Och har funnit nåd inför kungen. Mm. Och, och Jag nämnde en bestämd tid för honom. Och Det tog drygt 50 veckor att bygga upp muren. Det är ju ganska länge, egentligen, men jag tror att det var drygt 50 veckor. så var muren på plats. Men, men han får ju som favör. Och jag tror, när man är drabbad och kommer till sin arbetsgivare och säger så, jag är drabbad. Jag måste få göra det här i församlingen... måste få göra det här, där jag är drabbad. Så har man tro att man ska kunna ha kvar sitt jobb men ändå kanske få kanske en eller två dagar så att man kan få tjäna här att det finns sån här mm. möjlighet... Mm. För att Gud, Gud har initierat och Gud är med ja, precis, på vägen. Och så. Precis. Och hur mycket, mycket har just den här inställningen eh, med, med att göra att, att det faktiskt går vägen för Nehemia? Eh, hade det gått vägen om han hade kommit på ett annat sätt? För att det var ju ändå Guds idé. Nej, Jag tror inte det. Jag tror att det hade varit Guds idé, men hade, han hade inte kunnat överföra visionen. Därför att de hade ju problem i, i, i den här boken innan, är ju Esra, de, är samtid. de jobbar ju sen ihop. Så Esra läser ju skriften och lär dem. De har ju tappat allt, Israels folk. Så Han får lära dem från grunden. Men du vet, det var ju en tid mellan Esra och Nehemja. Och, och Det var ju, kan man säga, du Babel som kom först. Och Han höll i det här mulodet. Mm. Man kan läsa om det då man, han såg templet, det skulle byggas. Och folk tyckte vad blir det här för tempel. nu? Det är Salomos tempel, som var guld på insidan och utsidan, förstört. och nu ska vi bygga något nytt tempel. En del var ju så deppade. Mm. Och då säger han den kommande härligheten ska bli större än den varit. Sen kommer Esra in, och sen blir det blir såna problem, så de blir lite försinkade. Men de får ju kontakten då med den här historiebeskrivningen om konung Kores. Men jag tror inte att han hade kunnat överföra det här. Det är Den som är drabbad som kan överföra. Mm. Därför när människor ska tro på det här att någon har fått någonting, då ska ju de människorna lägga ner sin tid, sin kraft, sina gåvor, försaka. Det var ju lite problem på grund av att människor försakade ju. Löner ner sitt eget för att jobba på den här muren. Mm. Så att de fick ju ta väldiga steg. och Jag säger, jag skulle själv inte vilja gå med en ledare som inte är drabbad. Aldrig i livet. Någon som har suttit på någon kurs, eller hört någonting eller fått någon idé, eller röstat fram någonting. Då kan jag ge lite, grann, men ska jag, vara bland, jag vill vara bland de drabbade. Mm. Då vet jag att det här kommer att hålla. Men vad hände sen? Då? Han, han blev drabbad, han gick till kungen mm. och han fick, fick gehör för det som han hade blivit drabbad av. Uh -huh. och han, eh, han fick virke och han fick, fick det här jaet, så att säga. Ja. Och Då kom han till Jerusalem, och nu gör han någonting väldigt bra. För Han har ju hört hur illa ställt det är, nedbrunnet och nedbrutet. Och och allt här. Men nu vill han se det med egna ögon. Så Han vill inte komma en andra hans information och säga här är jag. Nu ska jag komma och hjälpa er, för att era bröder har berättat hur illa ställt det är. När han går själv. När jag kom till Jerusalem, står det, ifrån 11, så var jag där i tre dagar. Sedan steg jag upp om natten tillsammans med några få män. Och Jag hade inte talat om för någon vad min Gud hade lagt på mitt hjärta. Så den som är drabbad har fått någonting på sitt hjärta. Mm. Och Han går runt där, och så ser allt är nedbrutet, allt är förstört. Och han, han får den här empatin. Så han har gått där och bett och ropat till Gud. Och När och han möter de människorna och, och berättar, som du sa nyss, om Guds goda hand har varit med mig. och så berättar han om allt som han har sett, att all, vilken nöd vi är i... VI är i, säger han. Vi är i. 17 versen. Inte ni är Nej, vi. det. det är väldigt vi vackert. är vackert. Visst är det vackert? Ja, det är starkt och det är vackert. Ja. Och så säger han... Kom, låt oss bygga. Han säger inte bara... Nu är jag en ledare här. byggen i. Kom, låt oss bygga. Jag ska vara med i processen. Och Lite längre fram så säger han... Det var som attacker emot dem. De kom inte ens ur kläderna. hemma jag jag kom inte ur kläderna. Mm. Jag fick ligga med svärdet och musle. Vi kom inte kläder. Det var såna attacker. Mm. Men här, Man kan säga att han rekade, han, eller han inventerade ja. eh, och, och, och gav sig själv en liksom ja. inblick i att se det med mm. egna ögon och fick också få en överblick. Så att säga. Ja, och han säger så här. Mm. Kom, låt oss bygga upp Jerusalems hus. Jag talade om för dem hur Guds goda hand hade varit över mig och vad kungen hade lovat mig. Då sa de, låt oss stå upp och bygga. Och de fattade mod. Men lyssna, det här 19 :e vers, det här är allvarligt. Men, Hononiten Samballat och den ammonitiska tjänstemannen Tobias och araben Gesem hörde detta, hånade dem och föraktade dem oss och sa, Vad är det ni gör? Sätter ni er ner upp mot kungen?" Då svarade jag dem:" Himmelens Gud ska låta det gå väl för oss, för vi är hans tjänare och vi ska börja bygga." På en gång blev det reaktion. Mm. Från mörkrets makter. De såg att det fanns någon som hade kommit för att önska Jerusalem väl. Och jag tror att när han liksom sa det där att kungen... För De använde ju sen att nu har du gjort uppror mot kungen och falska profetier, Så vart Det en viss auktoritet i det här. också. Mm. Mm. För De ville använda det. att nu du gör du mot kungen. Men, men de fick mod. Jag tycker det här att ge människor mod men människor ska gensvara till någon som är drabbad, eller några som är drabbade. Kommer du ihåg när du och jag blev drabbade? Att till TV-arbetet var vi drabbade. Ja, det minns jag som igår. Mm. Ja, vi var drabbade, vi var ira, vi var drabbade. Och det var ju inte svårt att överföra den visionen till andra, även om vi inte hade någon studie och ingenting, så kunde vi överföra den för vi var drabbade. Och det konstiga, vi fick mod. Mm. Det är smittsamt. Ja, det, det ett, ett och de här fick mod. Och Det var inte bara några stycken, Det var både män och kvinnor och unga kvinnor och prästerna och alla upp och skulle bygga på olika platser. På den här muren. Alltså jag är helt imponerad. Mm. Man är otroligt fascinerad. Men om man säger Tobias och Zamballa, att de här ettriga från motståndssidan... Då, eh, de måste ju, för Man tycker ju att... Ja, skulle det vara så farligt då, att, ha, att han skulle sätta igång? med det här Men de måste ju ändå ha sett vad det skulle leda till. Mm. För Det verkar som att det är, ja, det är när man nämner namnet Jesus ja. och när man börjar bygga ja. någonting som ja. om eh, hela helvetet bråkar lös. Ja. Om man får säga så. Ja. Det händer någonting då, ja. som är utöver det vanliga. Precis. Därför att det, det, jag tror det syntes i andevärlden. Jag sa till en person eh, idag faktiskt. Det här att när gruset blir för tungt, då får man inte se gruset. Då måste man se muren, Eller templet, eller centret eller församlingen. Alltså man måste lyfta blicken. Mm. Och Det lyckades också den hemma göra. Ja. Därför att Paulus han säger så här... Vi är okända, men välkända. Jag har gått och tänkt mycket på det där bibelstället. Var är vi kända? I samma ögonblick du och jag, som Seru Babel, håller i mullodet då ser djävulen hela bygget. Mm. Vi får bara liksom se... kanske Vi kanske ser mullodling, men vi få, vi få människor som ser hela bygget. För jag tror att han ser det. Och därför blir det en sån fruktansvärd... Så att säga, Attack när Moses föds! Man tänker, Vad tog Moses? Ska de döda varenda pojke i hela Egypten? Men djävulen ser här ska en räddare komma. Det kommer att hända någonting. Nu ska vi döda varenda en. Mm. Och samma sak när Jesus kommer in i den här världen. Då ska man döda varenda gossebarn. Mm. Därför han, det syntes någonting i anden, som världens frälsning. Mm. Israels barn ska få lämna Egypten. Så när, när vi som kristna sätter ner vår fot någonstans då händer det något i andra världen, och vi är välkända. Och demonerna säger, säger ju... Jesus känner vi. Mm. Och Paulus men. känner vi. Men vilka är ni? Ah, det är men men de, det står ju så här att de här... De här då, Samballet och Tobia de säger så här. De vredgar sig över att en enda person hade kommit och ville judarna väl. Mm. Och Det här tycker jag är väldigt uppmuntrande. Man tänker att vi måste vara hundratusen. En person. Ja. Det är starkt. En person som blir drabbad och gör ett beslut. Jag tänker När arken startade det här för drygt 30 år sedan. och det här har ju berättats några ja. gånger då. Men att Det var ett femtontal med, ja. och så gick ryktet att arken tar över hela Kungsängen, ja, och så var det 15 stycken! Ja. Eh. Vi var drabbade, och det syntes ja. i Jag tror Hela andevärlden darrade. Mm. Men när man tappar det och inte ser det längre då börjar man se på omständigheterna. Då blir det bara naturligt allting. Då börjar man se hur mycket pengar har vi. Många vi. Ska vi klara av det här? Men, men de här drabbade då. Jag tror att de, de, de började bygga. Och, och de markerar ju, ju. Jag ska säga. När hem, jag säger till Tobias som ballat. Men ni har ingen del i det här. Alltså ni får ingen del i det här. Alltså han markerade. Att det här sammanblandar inte vi. Han var otrolig på att vara snabb att och, och svara, men också utifrån den här ödmjukheten. Ja. Men när det var med, med mörkrets makter satte han ju ner foten. och då var han ju väldigt, väldigt tydlig. Mycket tydlig var ja. han. Men han, var, han svarade ju ja. folket också när gruset blev för tungt. och så vidare. Ja. Så, så, så lyssnade han, ju, men han, han sänkte inte blicken. Ja. Men den här kombinationen var ju precis. väldigt väldigt stark. Och Esra, hans kompis då, samtida kompis, han hade ju fått ett erbjudande om att från de andra folken. Vi bygger tillsammans. Vi bygger någon slags alltempel för alla religioner. Och När Esra då sa nej, då fick de de här attackerna. Det är då de började attackerna i Esra bok. Men jag tror Esra var jättelycklig när jag kom. Halleluja, när hem jag kommer, nu kan vi sätta igång. Han måste ha sett en riktig byggare i honom yeah. på en gång och kunna koppla ihop på det. Men ja. Esra stod ju verkligen i en situation som var jobbig. Det fanns inga leviter, det fanns inga lovsånger, det finns inga förrådshus, det fanns inga präster. Allt var förfallet. Mm. Så det måste ha varit jättejobbigt för Esra. Och gudstordet fanns inte, högtiderna fanns inte. Det fanns ingenting. Allt, det fanns bara ett, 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 ett tempel som inte hade något innehåll. Mm. Tyvärr så måste vi ju avsluta det här programmet men tack och lov får vi säga så finns det en fortsättning så vi får ha del två utifrån Nehemja men vi har i alla fall startar ja visst är det ja. kul vi ska fortsätta <laughs> med det här blir, ja vi älskar Nehemja och Vi hoppas att ni älskar Nehemia. Och Om inte annat, så kommer du att börja göra det. tror jag. För att han är en otroligt fascinerande förebild. för oss. Och Alla de här olika bibliska förebilderna vi har. De betyder ju väldigt mycket för oss. Så Vi ska fortsätta utifrån just den här boken Nehemja. och lära oss mycket mer. Och var med oss nästa vecka igen, så ses vi då. Ha det gott. Hej då.